Okej, okay, är ni redo? Ja, ja. Och hej och välkomna tillbaka till Duvan och Listan. Och titta vad vi har för trevlig gäst här idag. Vi har Simpa Lucetti från Trelleborg. Det är jag. Vad ska vi lista? För du är våran gäst här idag och du bestämmer vilken lista. Mm-hmm. Berätta. Jag tänkte lite en klurig grej faktiskt. Jaha. Ja, århundraden tänker jag vi ska lista i år. I år, idag. Vi kör. Oj, wow. Okej, århundraden. Ja. Ska jag? Ja, vad ska jag? Jag har sett den första då. Och det måste vi säga, århundraden, det är ju liksom, vad är reglerna, Simon? Vad hände? Bra och dåligt. Sjukdomar, framgång. 700. Och så har jag en liten viking igen. BC typ då, eller? Nej. Måste jag ha med 1900 såklart. 1200-tal då. 1200-tal. Medeltid. Det låter bra. Så. Men hållande svärde den? Ja, det är ju glatt. Liten. Är det sant svärde? Ja, alltså jag är ju väldigt förtjust i 1700-talet. Jag är lite sugen på Egypten. Ja. 2000 före Krist. Då skulle jag ju säga Romarriket borde vi väl också ha med kanske. Ja, vad gör du då borta? Nej, bara... Något som vi inte riktigt vet om än. Alltså, the framtiden. Future. Oh, det var. Jag är ju också, alltså 1600, det är väldigt nära 1700-talet. Men ja, liksom men 1600-talet med hela... Ja, men nu är det så här, det ska vi ändå ta den tiden vi lever i också. 1800-talet, det kanske jag kan tänka mig att ha med. Vi har då 10 stycken olika århundraden och vi har 700-talet, 1900-talet, 1200-talet, 1700-talet, 2000 före Kristus. 500-talet, 2200, alltså framtiden. 600-talet, 2000-talet och 1800-talet. Och nu kör vi. Och Joel, du håller en penna. Varsågod, du börjar. Eftersom vi har uppdaterat så lägger jag bort pennan. Ja, just det. Och så tar jag de här lapparna. If you like me, Gladiator eller Spartacus. Men det här liksom Caesar och Romarriket och... Det är lite för kioskigt för mig. Vad betyder kioskigt? Nej, men det är lite, jag har gjort så mycket om det. Om jag känner lite uttjatat. Lite uttjatat. Mm. Och det är liksom så här, hur bra var han? Jag vet inte. Det var blod. Var han, Caesar? Det var många Caesar. Så det får en 10. En 10? Oj. Det är nog det jag är... Så här, om jag är minst sugen på att själv befinna mig. Just det. Ja. Mm. Och det är nog så jag tänker. Det är det som är frågeställningen. Vill jag befinna mig i det här århundradet? Ja, men, så tänkte nog jag. Ja. Lite i alla fall. Ja. Vi ska säga till nya tittare också. Det gäller ju att få så lite poäng som möjligt på den här listan. Just. Det är då du vinner. Det är som golf! Ja. Alltså 1900-talet, det är ändå århundradet jag föddes. Ja, det var viktigt. Mm. Ska jag ta bort? Eller ska jag ha det långt ner? Det går inte riktigt. Jag börjar kolla runt lite. Har du hittat nian eller? Nej, men alltså det här. Ja, men det är där vi är nu på riktigt. Jaha. Vad 2000-talet. Vad jag vill leva i för tid. Jag vill inte leva i den här tiden. Jag vill inte ha nu. Pesten! 1600-talet! Så kommer 1600-talet på 8. Ja. Vad då? Här vill jag ha spännande musik och ha den här i slow motion. Nej, ja, det får du inte. Jag missar det. Okay, men vi har ju den kom också. Så kommer 1600-talet på 8. Ja. Kommer du ihåg hur det var förra vintern? Kommer du... Ja, men det är så dåligt. Man kan inte dricka vatten, det bara dricks öl och vin och... Mjöd till och med. Man är så här skitig och det är liksom... Mycket, är mycket lukter, du vill inte lukta. Nej, exakt. Ja, ja. Mycket lukter. Det är då, här tror jag inte finns några lukter kvar. Här har hänt grejer. Luktfri society. Sen, kom igen nu Joel. 1200-talet, vad stod det här för nu? Ja, det är medeltiden. Ja. Medeltiden. Mycket svärd och... Där också. Mycket grejer också. Där kommer min sjua. Kolla. Alltså jag hade inte överlevt. Är du rädd? Två dagar. Nej, men jag är inte så rädd. Du är rädd. Men jag har ju inget att tillföra här. Och hade man inget att tillföra på den här tiden, då var man ju paria. Vill du fundera lite så kan jag sätta lite lappar så länge. Om du vill stå och tänka. Ska vi ta en paus? Och så ja, om du är så himla seg. Ja, jag tar en paus. Jag vet inte vad ni brukar göra, men jag tänkte... Nej, men det finns inga regler här. Nej, men då så. Tänk att börja från mitten. Jag utgår från mitt. Och så går vi liksom...
därifrån. Ja. Så att en femma då. Jag ska nu säga... Ja, men då hamnar ni ju här på Gustav Vasa då. Sätter den där, femma. Med femma på Gustav. Ja, jag skulle ändå säga det. Visst, mycket pest och skit, men det finns också skog. Jag kan odla potatis, liksom. Ja, potatis fanns inte på hans tid. Nej, det fanns inte. Nej, men jag kan odla morot kanske eller något annat. Men jag vet inte fan vad han odlar, men något rovor. Gott. Rovor, men ja. Det är gott med rovor. Ja, jättegott är det. Sen känner jag, långt ner på listan, där har vi ju vikingatiden. Den känns ju inte alls, det känns ju piss. Va, nu snackar vi ju 10, där. Okej. Okay. Ja, det är ju samma skit som här, fast sämre ju. Alltså det är ju bara... Vad gjorde man här? Men tänk alla coola filmer. Det är ju rovor, fast mindre rovor bara. Ja, men jag hörde att de inte ens hade horn på hjälmen. Nej, det tror jag inte de hade. Det var någon jävla läderlössa bara. Ja, skydda noll. Det var det. Slås med svärd. Det är inte min grej. Ja, ni är veklingar när det kommer till svärdfäkteri. Ja, det känns som att det är en av oss som skulle klara sig bättre än de andra tre. Två. Jag hade ju älskat att gå in i en svärdduns. Visa hur du hade gjort. Så har jag gjort. Så kommer någon jävla från sidan. Åh nej! Kör! Det räcker med en liten... Så du är ju... Vi pratar ju... Du är ute i fält och så mår du piss. Och så får du antagligen sjukdomar och dör. Och dör du inte av det, ja, då är det ju... Två månader in så dör du ju jävlstucken och någon jävla... Du är så här, du springer. Det kommer någon jävla på häst. Och sen... Smack! Ja. Hur gjorde du med häst? Hur gjorde du? Spjut på och sen är det slut. Och så ligger du bara. Häftigt ju. Nej, det är långt ner. Det är långt ner. 1800. Men det är ju skit på 1800-talet också, det vet man ju. Alltså man hade ju inte, visst om du är liksom high society eller någon sån här fabriksägare liksom förmannen, då har du gött. Men det kommer ju inte vara. Du kan också vara Emil Lundeberg liksom. Ja, eller så är man den här jäveln i fabriken som blivit av med alla sina fingrar för man har stått och klämt dem. Alltså ja. Det är ju inte kul. Men ja. Vi tar här då, där. Åtta. Ja, den är inte populär alltså. Nej, den går rätt långt ner också. Visst, de hade avlopp som de skryter om, men det var ju också det. Precis. Och avlopp på vägar, vad fan det är. Och det är ju bara i Rom. Ja, exakt. Tänker man i Trelleborg 500, då var det inte asfett. Det låg under vattenytan. Ja, det är ju, då är vi ju fortfarande här. Ja. Det är sjukt om man tänker så. Ja. 500, alltså romarriksstjärtarna, de hade det riktigt stor slaget, storhetsvansinne. Samtidigt i Sverige, då hade vi knappt två ben att gå på. Skåne. Ja, nej, jag skulle säga fyran kanske. Lite såna pirater och sånt. Det är lite kul med pirater. Sen är det här 2000 före Kristus heter det nog. Ja, det är alltså pyramiderna, Egypten och... Ja. Alltså det är, lite... det är ändå lite... Det är länge sedan och det är också ganska fett. Ja, det är det. Får ju nästan sätta här då ju. Lista siffror alltså. Så. Det kan man göra. Nu ska vi se, 1800-talet. Ja, det blir 1800-talet då. Industrialism. Ja, det är ändå... Typ ish nutid, fast jävligt mycket sämre. Mm. Ja. Skulle jag säga. Så det är ändå så här, ja, de hade ju kul hattar och hittade på grejer. Ja, käpp kunde man ha. Det tar ändå upp det lite. Det som man måste tänka på, varenda århundrade är ju 100 år. Ja. I början av 1800-talet, det var Napoleon. Åh, ja. Balt! Ja. Och i slutet, ja men där hade vi bilar. Ja, alltså ja, det är ju väldigt, det beror på vad man tänker. Ja, absolut. Så att, då kör jag lite då. Jag ska börja då. Då börjar jag om här från början igen. Hej, välkommen till Mickes historielektion. Okej, nummer 10. Den vet exakt var den ska hamna, det är alltså det sämsta. Jag är nog lite med här, fast ja. Oj då. Gustav Vasa, han får den 10. Nej men alltså. Dåliga frisörer. Ja, alltså jag gillar ju, det ska ni alla veta där hemma. Jag tycker om historia, jag tycker om alla då. Nej, det var svårt. Jag är faktiskt lite inne på vad du håller på här nere. Jag var väldigt skeptisk när du sa 2000 är nya. Nu när du börjar fundera på... Historie Micke, han blir historie Micke igen. Ja. Så att... Ärligt talat, om jag ska vara riktigt ärlig här, så är jag ganska ointresserad av vad som kommer komma. Jag lever ju nu i hela historia, så att framtiden är inte vår. 1800-talet kommer jag lämna, för det tycker jag mycket om. Det här kommer det. Caesar, Nero och Marcus Aurelius och hela det gänget. Häftigt, jättehäftigt, men... Kom inte längre så. Och sen är ju jag en sån här vikinganörd, men inte så pass så att det skulle kunna slå
medeltiden. Medeltiden är otrolig. Nu går det fort här. Så sexa på vikingatiden, medeltiden, alltså det är nästan att jag är, nu är jag dum här. Här, 1700-talet, pirater och grejer, och vad du sa, Skottland. Ja, men hela liksom Outland och upproren USA och ja. Femma. Och sen har vi kvar här fyra på pyramiderna. Mm. Pyramid? Pyramid? Vilken film? Pyramid? Tjuv. Mycket bra. Att stjäla en tjuv. Nu har jag ju tre kvar, så att... Joel, du börjar. Ja, jag ska klart mitten. Det här är första gången vi håller på och krånglar till det så här nu, men vi vill göra något roligare än vad vi brukar göra. Det känns spännande. Ja, det är det väl. Ja, så får man höra lite andra liksom inputs innan man väljer själv. Exakt. Det är faktiskt bra. Vad tycker du då? Nej, jag är ju inte heller någon framtidsmänniska, men när det var så här långt fram så blir jag nyfiken. Ja, berätta. Och när vi börjar prata om det här, dofter, och kan vara doftfritt och, Helt, det känns rent. Jag tänker lite Minority Report. Okej, här. Vikingarna, rackarna. Ja, men vikingarna är inte heller snuskiga människor. Hej! Hej! Sex, bro! Nej, tack. Det här är jag ju... 1900-talet. 1900-talet. Ja, den. Ja, men det är ändå världskrigen här, och det är liksom det här Sverige, vår tid är nu och efter. Det är en tid jag hade velat levt i, men det är långt däremellan. Jag är född på 80-talet. Jag tycker 80-talet var rätt kast. 60-talet hade varit rätt trevligt man kunde leva i, men så här 10, 20, 30, 40 där känns det bara riktigt illa. Men efter där. Nej, nu kommer den här. Det är ändå högt. 2000 före Kristus. Ja. Den blir matchad där igen. 4-4. Hej! 4 bro! Ni matchar för fan på nian också. Det är ju överallt. Hey, enough bro! Mina topp tre är... 1700-talet. 2200-talet. Och 1800-talet. 1700-talet på tredje plats. Men det var din favorit snuskserie, yes, och allting där. Outlander. Men det är också fortfarande, det är snuskigt. Men min tvåa ger jag till framtiden. Och min etta ger jag till 1800-talet. Oh! Jag tycker det känns coolt med hela industrialismen och liksom städer börjar liksom byggas fram och det kommer bilar och då är det någon... Har du satt ut? Nej, Simon. Ja, vad gör du nu? Jag skulle du inte säga någonting mer? Över till Simon. Nej, vad ska jag säga? Säg det du brukar säga när du är klar. Ja, just det. Snipp, snapp, snut, så var min lista slut. Nej. Okej. Okay. Ah, men det var ju min lista. Han har aldrig gjort förut. Min trea kommer hamna på nutiden, 2000-talet. Oj! Ja, det är mycket som är bra, men det är också mycket som är skit. To be honest. Men en trea ändå. Men en trea ändå, för det är ändå, det är rent. Och jag förstår, här är ju också, här är det okej att vara kort. Exakt. Det var inte här uppe. Nej. Absolut. Det är väldigt kul att vi har satt nia på den, du sätter på en trea. Ja, men det är ändå... Så kommer jag sätta tvåa på framtiden, för det är ju spännande att se vad som kommer att hända såklart. Men sen kommer jag sätta etta på 1900-tal. Oj! Faktiskt. Och det gör jag därför att det känns ändå som ett... Mycket skit här också, men det är ju på alla. Alltså det är ju the good with the bad här. Alltså, det är ju... Svårt att hitta ett århundrade där, det är bara gött. Det är bara gött. Men jag tänker, det är också mycket liksom så här demokrati och politik som händer. Jag är ändå ganska intresserad av politik. Det händer väldigt mycket stora politiska händelser på 1900-talet. Ja, som känns spännande att vara med om. Så att, det blir min. Också mycket deppiga krig. Men det är det på de andra också, så att det är ju... Tänk om du föds 1910 och så lever du till liksom 2010, vilken liksom resa du har gjort. Den mycket. Ja. Min topp 3 har jag kvar 1900-tal, 1200-tal, medeltiden, och 1800-talet. Så trean är ut.
Och så kommer jag sätta den på en sån här fin medeltiden. Sätter den på henne. Ja, det, det är ditt. Jag tycker ju mycket om medeltiden. Mycket svärd, mycket sköldar, mycket sådana här medeltida krig är ju kul att titta på och fantisera om. Det måste ju varit fruktansvärt. Men så här, vet, bara titta på film. Då kan man romantisera det väldigt mycket. Och det tycker jag är trevligt att göra. Kan du inte visa på Simon hur du hade gjort någon där du har dödat någon? Ja, och så kommer jag. Simon har kallat din fru för gris. Förlåt? Nej, gris. Då har jag en handske. Kasta den, smack! Och så blir det en duell. Ta mitt tvåhands fatt svärd. Swing! Och säga, det är lilla smäck! Aj! Aj! Nu är grisen min, sa jag. Nej! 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 Men, vad inte han vet är att jag har lite böldpest. Nej! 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 Men jag är glad att jag, han dör innan mig, så jag... Jag fick dö ditt polska svin! Och så kommer jag gåendes bara, och vad händer? Oh, en gratis fru! Bara. Ja! Om du följer med mig ner till de här breddgraderna här nere. Varför den här är kvar för mig? Det är inte på grund av industrialismen, vilket jag faktiskt tycker är väldigt intressant. Jag tycker om... både tidiga 1900-tal och sena 1800-tal klädstil. Jag tycker mycket om just kläderna under dessa tider. Men vad jag tycker framförallt om under 1800-talet är cowboys, vilda västern, hela den grejen. Och det skedde ju någonstans mellan 1840 till 60 någonstans där 70. Ja, det var det. Och oj vad jag tycker om cowboys. Jag kommer nog sätta en tvåa på 1800-talet på mina västernkompisar. Och sen åker vi upp med ettan upp till här uppe till 1900-talet! One bro, one bro, one bro. Peaky Blinders är väldigt kul, där har vi mycket roliga kläder. 50-talet, mycket subkultur börjar komma där. Subkultur är mycket trött. Lista subkulturer, det ska vi göra. 60-talet, musiken, åh, otroligt. Drogerna, ja precis. Ska vi kanske summera ihop detta och se vilken som faktiskt vann? Ja, det gör vi. Och vi är alltså vinnare, och vinnare är 1900-talet med 7 poäng! Och sämst, vilken blev det? Ja, det blev ju Caesar då. Romarriket och Caesar. 25 poäng. 25 poäng. Ja, det här, nej, titta, det är väldigt höga siffror. Ja, det är det faktiskt. Ja, men så kan det vara, hörni. Och det var allt för den här gången. Och vad ska de göra, Simon? Härligt, härligt, men farligt.